korvgubben ner på Fyristorg. Han målar korvarna svarta för att han hade... Tar du även rökningen och Norge igen? Vad vill du veta? Är rökning lagligt där? Ja, men inte helt typ. Du kan liksom inte knalla in i en park eller in på ett hotell och börja röka hur som helst. Mm. Jag vill liksom att du ska röka hemma eller på andra avsedda platser. Vadå? Rökhusen? Nej, just det här. Det är helt okej att köpa det. Det är helt okej att inneha det. Och har du sånt här rökhus så är det fullt lagligt att sälja det. Men det spelar ingen roll. För lyssna här. Om du ska köpa en rökt makrill i Sverige får du ge ungefär 60 spänn. Mm. Och köper du den där får du ge 120 spänn. Så det lönar sig inte. Det låter inte så lockande. Men det är ändå det som gör Norge speciellt. De är ungefär samma skit som här, men det är de här små skillnaderna. Vadå? Vad menar du? Jo, men lyssna här. Om du jobbar i Norge så tjänar du ungefär dubbelt så mycket som här i Sverige. Och så har de den här skattefria månaden varje år. Det avgör saker. Och drar. Fan, jag visste att du skulle gilla det. Vet du vad man kallar varmkorv med ketchup? Hotdog med ketchup. Hotdog med ketchup? Ja. Har du inget eget ord för varmkorv? Ja, antagligen inte. Men nu säger man en mosbricka då? Ja, en mosbricka är en mosbricka. Men man kallar en drittstor mosbricka. Drittstor. Mm. Götes special, hur säger man det? Ingen aning. De har inte gjort det. Skulle haft det hela vapen från jobbet. Hur många är de uppe? Två eller tre. Inklusive vår tjej? Ingen aning. Han kan ha fyra. Ja, precis. Fan, vi skulle haft det hela vapen. Ja. Jo, mannen i rammen, han slängde ju helt sonik ut gubben från balkongen. Man ska inte ge varandra med hans fru. Fotmassage? Där är den dörren. Får ta och få gå in i våra roller. Tjena grabbar! Läget? Allt gött? Eller? Hur ploftar du? Vet ni vilka vi är? Vi är kompanjoner till era affärspartner, mannen nere i hamnen. Ni kommer väl ihåg mannen nere i hamnen? Okej. Okay. Låt mig ta en vild gissning här. Det är du som är Kalle. Jag tänkte väl det. Att du minns din affärspartner, mannen nere i hamnen. Jo, jag minns honom. Ser ut som vi stör er mitt i lunchen. Vet ni käka? Korv. Korv? Gött. Grunden i all näringsrik kost. Vad är det för korv? Grillad. Nej, men vad har ni köpt den? Är det Sibyllas? På Max eller Oves borta? Det är Franks. Franks? Det har man ju hört talas om. Nere vid centralen, va? Ja, precis. Ja, det har jag inte käkat någon därifrån själv, men jag har hört talas om dem. Får man ta ett bett, eller? Den var god. Himmelt god. Ingvar, det smakar ett bett eller? Jäkla god korv. Nej, jag är inte sugen. Ja, men det är från Franks. Du får testa den. Du gillar ju korv.
Nej. Jag älskar ju verkligen smaken av en god korv alltså. Men käring Emma, hon är ju vegetarian. Så jag kan ju knappt äta korv. Jag blir ju fan medberoende. Vad har du där i? Sprit. Sprit. Ska man ta sig en rejäl sup och skölja ner korven med? Som pricken över i. Du. Vet du varför vi är här? Kan inte du ta och berätta för din kompis Ingvar var ni har gömt skiten? Den är ju där. Jag kommer inte ihåg att jag frågat en jävla skit! Nej, det är inte morfar. Hallå? Vem är det? Vad skulle du säga? Det är inte morfar som ringer. Nej. Skåpet. Är vi nöjda? Ja, jävlar. Jag tror aldrig jag uppfattar era namn riktigt. Ingvar heter du, va? Och du heter? Peter. Strunt samma vad jag heter. Eller hur du sitter här och träter. För snackar du den här skiten? Det är den svåra biten. Jag vill bara säga att de missförstånd och komplikationer som uppstod mellan... Oj, ursäkta. Avbröt jag dig? Du sa någonting om missförstånd och avsikt. Var du klar? Ja, låt mig fortsätta. Hur ser mannen nere i hamnen ut? Va? Vilket jävla land kommer du ifrån? Va? Jag har aldrig talat om. Snackar du svenska, va? Va? Svenska, din jävel! Kan du svenska? Ja, men säg då för fan hur mannen nere i hamnen ser ut. Va? En jävla gång till du säger va? Han är vit. Fortsätt! Han har långt hår. Ser han ut som en fitta? Va? Ser han ut som en fitta? Nej, gör han inte. Varför försöker du då sätta på honom som en? Gjorde jag inte. Jo, det gjorde du. Jo, det gjorde du. Den enda som får sätta på mannen nere i hamnen, det är hans fru. För hon gör det ordentligt. Läser du poesi? Ja, det gör jag. Bra, för jag skulle föra en som jag själv har skrivit. Vågiga hav. Om man sätter sig en båt på ett vågigt hav får man vara redigt berusad. Annars lär vågorna ta, inte bara din båt, utan även dig. Och när vågorna slår mot båten, då ska du veta att jag är den allsmäktige när jag sätter en kula mellan dina ögon. Nej, nej, nej! Titta inte på TV eller någonting.